och 18. Det här är SS-kontrollerat. Så, om vi möter några SS-folk får vi väl stanna. Ja. Ja. Vad är det som har kommit här framme? Ja. Vad händer nu då? Hallå? Jaha, så kan det gå.
Nej men hej grabbar! Förutom en bugg så lyckas jag i alla fall. Nu ser jag hur de vi sköt på togs bort från ARN. Jag tänker sitta i den här bilen tills jag hör att det skjuts. Då hoppar jag ur. Då tar jag in. Nu är jag fram igen. Jag vill ju vara slusk bak på flaket. Hallå grabbar, händer det något medan jag var borta eller? Nej. Vi har ju stannat i alla fall. Rullar vi killar. Ja, vi är framåt här, då kör vi. Där är det halt med det. Gjorde han sidovinkning eller gjorde han? Nu skjuts det. Nej. Det är inte jag som är till Trunabö. Nej, rullar. Nu hoppar det ju ut folk. Nej, jag vet inte. Höger här va? Nej, okej, de bara flyger, okej. Höger. Ja. Om jag skjuter ett halvt magasin i luften så betyder det framåt. Om jag skjuter ett helt magasin i luften så betyder det bakåt. Mitt spel bara, hej då. Stäng då. Jävlar vad det lutar. Nu har vi, stopp, nu har vi tappat de andra bilarna. Nej, de är bakom oss. Ja, de är bakom. Andra puckar. Någonstans vart de nu är. Nej, de är inte de. Fortsätter vi med andra puckar? De är bakom oss just nu. Ja. Så att de skulle reka bron. Kanske de här, ja. Snyggt, fräsig kärra. Ja, snygg bro faktiskt. Han är inte. Det var Nicky. Det var Nicky. Stopp! Halt! Vi står still, välkomna. Välkomna in i burarna. Är det färdigt, kör framåt. Är det på spåret nu helt plötsligt? Ja, de såg ut som AI de där. Så snälla och lyriga. Ja. Oj, då tar du vänster. Vilken jävla hög. Om vi inte kan korsa över här lite grann. Vad sa du? Vi kan väl korsa här om du kör typ. Nu blir vi omkörda, ta det lugnt. Väster ut, ja. Ja, det gick bra. Väst. Nordväst, ja. Kör lite långsamt så att de andra hänger med. Ser ni huset vi ska stanna vid då? Och höger på vägen med. Ja. Vänta, ser ni inte att det är folk efter oss just nu? Vänta, allt. Jo då, de kommer. Ja, där kommer de. Lugnt. För det var roligt att satt i EK-sen. Bra. Vem är Stefan? Men vad så, det var ju osämjan bland barnen på Anro. Ja, men det har ju varit jätteroligt att sitta bilen börja på vingla till. Ja. Men Stefan, vet du inte att han kollar streamen efter? För jag ser hur alla tyckte om honom. Det skiter jag i.
Stefan. Man får inte vara elak mot varandra på andra uppe. Det är ju djur. Jag är ju inte elak. Det är faktiskt 13 jul. Nu tar vi. Ja, det var det i år. Fram eller? Ja. Ska vi sitta av? Jag kommer från Nax. Avsittning, frågetecken. De hoppar av. Hashtag. Jag känns bara orientera mig lite grann. Fan. Ja, det är bra. Då kommer det ju kula. Load. Long walker. Ja, vi ska nog vänta på den här vägen. Stämmer. Jag tror att vi är här någonstans. Nej. Vi ska till vänster. Gott, norrut skyttar. Jag tror snarare att vi är här. Norrut ut. Norrut skyttar. Ska vi sitta av då? Det är nog bäst. Måste vi. Göm dig. Överstöd. Ja, det är ju bakom bilen. Vänster. Ja. Vänster. Överstöd. Inne bilen. Omgång 2 tar överklän till inspektionsplats 2. Vad fan gör vi? Det, ja. Uppsittning i bilen hörni. Men det är trasigt nu. Ja. Nu är grupp 1 uppsuttna. Och Bergström är i våra bil också, vad fan? Igen. Det är fan nackskott på den här. Det finns toppar. Ta stamp, snurra in en slug. Är det bra att vi kör olika vägar, eller? Jag vet inte. Jaha, det har vi. Jag kan säga att varje bil är sjukt. Jag, Dahlgren, sitter du med AR en live alltså? That's cheating. Du visste vart vi var hela tiden men sa ingenting. Nej, men jag såg hur det spånade in ett gäng rödingar framför oss och bara oj då. Jag räknar 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 döda på kullen. Finns det något bra sätt att komma ikapp på AR under tiden? Jag kan spola. Fast du måste streama dem först, eller? Nej. Jag bara spola. Bara spola. Men den hoppar ju tillbaka. Man får lura lite, man får sänka hastigheten och så. Där och gänget, då gör vi avsättning. Vad ligger vi på för tid? Avsättning. 1.49.36. Nu ska vi hoppa ur här också. Då plåstrar om er och kamrater. Plåstrar om er, packa om mark och... Bergström, gå till din grupp! Är det någon som har med magasin? Ja, jag har. Jag har två handen i min grupp gjorde det. Och sen igelkott. Alltså, jag skickar in i din rygga. Så... Jag har ingen aning vart andra lastbilar. Nej, det är ju fullt taget. Varför är det fullt i ryggen? Ja, vänta. Kom igen nu. Så. Flytta dem. Så. Ja. Jag gav av det. Ja, men för helvete. Jag följer bra. Första grupp. Igelkott Olo. Har du två dagen? Tack. Vart vill de skjuta för dåligt taget? Jag kanske knyckte. Kolla hur det ser ut på våran bil. Det är ju fan. Ja. Dagen skjuter för dåligt. Det har gått lite kul i den i alla fall. Vem var det som körde fel? Nej. Det hade varit Lone Walker. Var fan var vi någonstans då? Vi var här borta, om du kollar på kartan. Ja, vi var så jävla långt borta. Alltså. För du måste ha kört här, åkt så och sen svängt höger här. Ja, det måste ha varit istället för åkt vänster, så.
Metro, vad har du ritat på kartan? Det är väldigt uppskattat, tack så mycket. Grabbar, ni hörde, mer coins, mer ammunition i lastbilen längst fram. Det är bara att plocka på er. Oj, oj, oj. Ja, ser lite professionella ut. Bygg lite värn, vägarna höger och vänster sida. Jag bygger värn. Jajamän. Vem är chef här? Jag är chef här. Vad hände på vägen? Vi hörde skottlossning. Vi var och kollade frontlinjen, träffade på lite polacker och sen drog vi oss tillbaka. Okej, ett fordon ser lite... det ser bra ut. Stål håller för allt. Ett bevis på att ingen överstiger det trödreich. Jättebra. Det vi ska göra. Vi var framme och petade lite på frontlinjen så att de inte ligger och sover. Det ska alltid de orena raserna, de jävla slaverna som var framme. Jättebra. Det finns en med mig kortammunition ifall ni behöver. Jag hör att ni behöver den. Har du en radio på dig? Skulle du kunna kolla om översten finns på plats Åsa 2 i väntan? Jag ska prata med min... Jag ska fortsätta på farming simulator då. Jag vill bara vara säker på... Streamar du kör det eller? Ja, dagen finns mer... Jajamän. Ammo. Va? Jag kan ha lånat lite av någon annan. Det hängde nu, jag kan sätta ut i någons ryggsäck. Så jag lånade dem och stoppade in halv upp. Fan vad vi gräver diken här. Man vet ju inte. Ska vi gräva på båda sidorna den här gången? Speciellt mot det här hållet polackerna är ifrån. Ja, de var ju nordöst så varför inte? Big trench, är det som gäller eller? Go big or go home. Go big or go home. Det tar ju sån jävla tid bara. Första grupp. Då ska vi få salut där. Monkey ska ha fyra salut så jag vill att du ställer upp. Och sen gör vi honör mot Monkey. Var är han? Sitter i kanon. Vad håller vi på med? Jag håller på att gräva en. Står vi på linjen nu eller? Jag tror det. Det är bara inte ett van som ser bekvämt ut då. Och sen ner. Vi ska ju kolla på Monkey som ska skjuta salut. Ja, jo, men han ångrar sig. Ja. Tror jag. Vad sa du? Vad hände med saluten? Ja, skulle jag skjuta en salut? Nej. Kommer jag bli avrättad direkt. Ja, jag tänkte det. Men vi kan ju låta dig göra det. Bäste far. Jag tycker för att fira detta segern så kan vi fira med en salut. Ja, inte nu. Kom igen bäste far, du... du måste släppa lite igen. Kom igen, knäpp upp den här. Ja, jag kan knäppa upp din jävla järnskalle liksom. Se hur kul det är. Fida, nu kommer ju befälet här. Ja, nej, ge fan är det, för då skjuter dig i huvudet. Fan vad tråkigt det är. Ska du säga som har vi avrättat en gång idag? Ja. Det är ju brist på kul. Ja, jävlar. Var han påsat håller? Ja, men det är... Jag väntar fortfarande på att de ska hålla lite mot dem och heila liksom. Ja, kommer ja. Okej. Okay. This is not authentic enough. Ja. Då är vi på rätt ställe till slut då. Ja, jag tyckte vi tog en liten omtur och kollade så att de polska trupperna var vakna. Det var alltså, vi vill ju visa dem vilka som försvarar det här stället. Och jag vill bara flytta fram våran försvarslinje lite. Och de verkar inte vara med på det. Flytta fram den defensiva linjen med 100 meter. Bästa förklaringen idag. Ja. Välkommen nu att påbörja en inspektionsrunda. Tack så mycket. Manskap kan ju förstärka ut. Någon som behöver en morfinklubba? Nej, jag har överraskat dem så att... Ja, goddag.
Sten von Krutz till er tjänst. Bravo. Hutt, hutt. Titta inte på oss, titta utåt. Bort i ladan nu. Ja visst, där över. Det är snaps. Bind den åt det hållet. Fortsätt, bara för bannat som fortsätt hänga på över. Ja. Håll er nära honom. De fick lite för mycket, de fick lite för mycket snaps innan, det var det som var problemet. Får man skjuta hare eller? Nej. Bara om de skyller på Lone Walker. Bara om de skyller på Lone Walker. Ja. Jag tror att en kanin på hans spel. Vad är det för jävla komplott? De plottar vid Aftonbladet. Alla älskar väl mig, eller hur? Jajamän. Befälen. Lone. Ja? Kan jag kontrollera luften på de här däcken också? Nej. Så får du räkna med nackskott. Det är värt. Kom igen, det blir kul. Okej. Nej, Stefan. Du gör det där på eget risk alltså. Nej, det är du. Nej, det är du. Ja, hur är moralen här då? Den är hög! Bra. Det var en bra förklaring för vad vi hade gjort, tycker jag. Bam. Moralen. Ja. Monkey King, står du med en raket och siktar? Ja. Ja, det ser jävligt beef ut. Solglasögonen på sig. Alltså jag menar, det här gör ju bättre skada på långt avstånd än MP40. Liksom. Och jag har ju en sån här, vad fan heter den? Mitt vapen. Det är en Kar 98K. Jag skjuter ett skott så måste jag dra i, ingen automatning här inte. Jag har inte den här heller. Så måste jag slänga skiten. Ja, jo. Kör bakåt nu förresten. Vilket... Okej. Ska du ha... Har du byggt dem åt... Är de byggda åt rätt håll då, Fänge? Kan det inte vara åt andra hållet? Aha! Ah, ah, ah. En solfjäder. Behöver ni ammunition? Ja, förlåt. Åh, jävlar. Nu smäller det. Den skakade. Jag är knyckt ifrån andra grupp. Sjukvård! Sjukvård! Varför besvarar vi inte elden? Ja, men vadå? Ja, titta bakom. Det var fint pengar. Detta fordon skulle vara mer lämpat för dig. Har du gått in på nätet och kollat så att det är på rätt håll nu, pengar? Sjukvårdare. Alsson. Ja. Jag kan se att det var rätt håll först, pengar. Ja. Sjukvården ska vara helt själv innan han börjar hjälpa andra. De är neråt på vänsterkanten så att säga. Ja. Någon ger CPL på honom. Pengar listar in inskriptioner för att... Det är den enda mannen som är nere. Det är det enda vad jag vet. Det var han som var nere, resten klarar sig. Nu är Metro på fel håll också. Jag vill också anmäla. Ja. Den ska vara fallande. Ja, vad ska man säga? Ja, det är fel håll. Den ska vara fallande på vänster sida. Så den ska vara neråt här. Ja, det är ju det roligaste. Det är ju någon som tar först på fel håll. Eller hur, pengar? Stoppkvanten. Det vill inge att det visar sig att det är en av grupperna håller på på ambition av en viss grupp. Och då har de ju överflöd. Med ambition. Det får ni ta och fixa upp genast. Ni kan ju ta en grupp som inte går att ha ambition och så är med en annan så överflöd. Det är skönt, jag börjar höra E. Karlsson överallt nu. Jag ser Sloan alltså. Är det någon annan som hör E. Karlsson? Innan han fick sin Rio som tvingade honom att stå still i katapulten. Ja.
Nu sitter jag fast i ett värn. Vi väntar medan vi roleplayar mot Micke. Ja. Hur kan det vara så roleplaya och dricka snabbt som ett allan och slår ju ingenting. Det är det som är. Men du kan få dricka gin om du vill, pengar. Även om det är mer brittiskt. Jag tycker om gin. Oj, nackskott på Dahlgren. Sådär ja, har jag er uppmärksamhet nu kanske? Skjut mig också, skjut mig så dör, slipper vara med på det här riktigt. Ja, ja. Jävlar, vilken stålskalle, jag överlevde. Är du tillbaka, Dalle? Vi kan läsa om du vill. Bästfar är skyldig. Ja, vi ska dra nu. Det är det jag försökte säga nu, 5 minuter, att vi ska sticka iväg. Ja, då rastar vi upp då, första grupp. Första grupp, ja. Uppsittning, kom igen nu. Uppsittning, första grupp. Vi ska sticka till markering bil och sen ska vi hoppa till, där ska ni försvara platsen nordöst, okej? Upploffa uppsutten. Ja, jag fick mitt säte. Liksätet. Jag vill inte sitta här. Jag kommer dö snart. Men, hallå, nu är jag med. Loffa är med. Loffa, om du trycker Ace Interact, alltså Windows-tangenten, så kan du change seats. Oh, jag vet. Men det är svårt. Var det någon som hoppade över nu eller jag bara dum? Nej, jag bytte plats. Oh, ja. Han vill inte sitta. Han vill inte sitta bredvid dig liksom. Nej, jag vet. Ni hatar mig. Varsågod. Tror du vi kommer dö eller? Gjorde du ont på nackskott eller? Jag har hört att det är Dalkas fiende. Det gör det. Så, så avsättning. Okej, då upprättar vi eldställningar. Norrut, skogslinjen, byggvärn. Oj, oj, skott kommer. Jag hörde, värn i skogslinje, jajamän, på gång. Gräv ner det, kom igen, gräv. Lite längre fram. Här gräver vi. Nej, det är negativt. Loffa ner det. Stridsvagnen. Det är mitt på fältet. Är det en ISU eller är det en T-34? T-34. Oj, oj, det där gjorde ont. Fick något i skallen. Våra grupp 2 spil i väg framåt eller? Jajamän. Jag tror det. Jag såg en som bredde. Är det en som brinner där framme? Är det den som brinner där? Alltså seriöst, vill inte spela mer. Det är helt stänga av och bara bryta ut och få förstöra för andra. Det är helt okej.
sträcka så långt. Vad i helvete händer här? Vad har vi att skjuta på nu egentligen? Döken, det är nog andra grupp. Jaha. Jo. No. Great morning, inga problem att rusha lite grann här. Tänga sitter i kanonen, men den är lite stigit. Nej, pengar. Nej, men jag tänkte om folk inte var med och spela längre, de får helt... Akta för du har andra grupper med vita röken, nordöst. Det är dumt. Ja, jo, jag vet. En confirm, det är andra grupp. Det är andra grupper med vita röken, passa vidare. Andra grupper med vita röken. Kommer folk över fältet, rakt norrut. Ja, killar, pengar fram, rycker med kanonen, vi faller på kanonen. Rakt norrut. Kom igen, folk norrut. Kanonen. Ah, jag låg! Då har jag grävt värn. Jamen. Gräv värn här. Gräv värn. Värn. Kom igen nu. Gräv. Men du kör han ju igen. Varför skjuter du mig? Jag ligger fram till vapen. Jag kan inte ställa mig upp längre. Jag kan inte röra mig. Jag är förlamad. Jag kan inte göra någonting. Varför? Jag är förlamad. Jag kan inte röra mig och nedanför nacken. Det här är vad jag kan göra. Ja, jag kan skjuta också. Ja, du är nya liksom. Jag kan inte röra mina ben. Får morfin just nu. Ta lite knark. Jag kan inte röra mig, jag har ingen känsel i benen. Shit. Kom igen, gräv här. Förstärk. Kan vi framrycka fram till andra grupp som jag kan inte gå. Med vita röken? Jag tror det. Nej, det är bara framryck. Jag är invalidiserad. Vänta, jag repackar. Nu verkar jag kunna röra mig. Du sitter jättekonstigt nu, Daniel. Så. Nej, jag kan inte gå. Ska vi bära då? Ja. Bär. Ja, vi får inte ingen sån meny. Nu. What? Du kröp ju. Ja, men om jag hinner in i skift kan jag röra mig så här fort. Jag hoppa in i backseat på kanonen så kan vi framrycka med kanonen. Ja. Jag kryper. Benga. Är du kommer få transportera Dahlgren som blir förlamad. Det kommer lasta den här kanonen. Han kommer krypa den bakifrån. Jag är invalid och... Men du kan ju röra på benen när du kryper. Ja, det här är turbo-kryp. Det här är bland det dörkaste jag sett av. Vad fan var det som gick snett? Jag blev skjuten av Monkey. Ja, det var för nu kan jag gå igen. Ja, chef, vänd upp tillbaks hitåt, gör. Ja, tillbaka. Benga, tillbaka med kanonen också. Vänd om. Alltså, fan vad det ser bra ut. Vänd om.
Han har hittat en STG-44 pengar. Var är den just nu? Alltså på kartan. Det var ju också en meter, var fan fick du den ifrån? Jag bytte en chokladkaka mot den. Jaha, det. Okej. Det var bättre än en... Och varför tar vi den här vägen och inte på andra sidan floden i tyskt område? Typ och gärna stängs för fotplats. Ja, det är för att Nicke tycker att det vi vill göra ska göra det. Okej. Vad... Det är helt frivilligt att avsluta spela om man inte tycker att det är kul. Har någon tagit lastbilen från första grupp? Ja, vi tog den för att rädda upp grupp 2 som är på väg till inspektionplats 2. Jag hoppas att det kommer med en ny lastbil tillbaka. Så vi ska gå, eller? Nej, vi kommer... Jaha, och han drog. Okej. Okay. Man åker ju i kanonen. Här ligger det lik. Jajamän. Okej. Hur många kan man sitta i den här? Alltså, jag kan säga nej vet du buggar. Du är gigantisk. Jag ligger i marken och får med bilen. Hoppa in i bilen också kan. Ja, nu är fullt. Det går inte fort den här bilen, va? Hjälp! Sätt! Vad är det idag? Han är invalid! Dahlgren kan inte gå. Yes, jag släpper av er här. Här? Ja, okej. Okay. Ställer vi världen att få se. Får man skjuta så... Vem fan sitter här? Bövan snitade inte för han samma vaknat igen. Tillbruk är död. Ja, nu så. Ja, vad har vi? Grupp 1 är på väg tillbaka. Lever stavstationen. Är det oklart? Han kör bil. Någon snodde ju vår bil. Vad händer? Han är död. Vi har ett par invalida och... Snyggt! Stil! Alltså, jag vill inte använda... Jävlar, vad fort du kör! Nej, det är inte det som händer, va? Nej. Det här ser ju ut att gå jättebra. Monkey! Ja? Men den här kanonen, är det något vi ska skjuta med eller? Jag vet inte. Jag tror inte ni ska skjuta med den kanonen här. Ja, jag har räddat halva vår grupp från det här eländet. Du med 44? Raced lite... Du med 44? Nicky, kommer du? Ja, de har haft sönder hela hans grupp. Va? Ja, de har haft sönder hela sin grupp. Blod var honom. Ja, men jag har slut på blod. Fick du tag i det vapnet? Jag är ingen sjukvård. Jag fixar blod till dig. Dahlgren. Ja? Vad gör du? Jag fastnade i en kanonanimation utanför kanonen. Det är bra. Och sen så moonwalkade jag runt en stund. Och sen fick jag åka bil. Jävla blodsugare, right? Men det är coolt att vara flamad, eller hur? Ja, det var nära att du blev av med din bössa där, alltså. Du blev eftersökt av adjutanten. För vad då?
Oj, nu kommer de igen. För jag får måste ha en bolt edge. Göm den, stig. Jag måste ha en bolt edge. Första grupp, samling. Första grupp. Samling. Första grupp. Första grupp. Hur kommer det sig att pengar inte har några kläder? Ja, halvcirkel runt med. Pengar klä på dig, för fan. Nej, du har ingen jag tycker att vi löser striden väldigt bra där borta, verkligen. Det är ingen också, pengar med kanonen. Hur ser intresset ut nu? Det ligger en där. Ja, vad fan, det händer inte så mycket snö. Hur många är på att fortsätta upp mot inspektionsplats 3? Nu har du uniformpengar. Jag bryr mig inte jättemycket. Jag är nöjd med kaoset. Är du nöjd med kaoset? Ja, jag känner sig ganska nöjd. Då framför jag det till chefen då, med andra ord. Bra. Carry on. I am the captain now. Kyle! Ja, du har ju chansen att bli. Du bara vända dig om och dra en salva. Åh jävla, det är bra KD chans här nu. Det är bara att köra. Gått iväg med den. Säger jag, och sen så är man bannad. Bannad? Du kan inte banna dig själv från ditt eget forum. Vänta, ska jag göra en gif på när jag bannar mig själv. Första grupp då, vi kommer köra på fram mot inspektionsplats 3. Så de som inte paddlar, de får väl hoppa av. Annars får vi väl sitta och snacka lite skit över forumet eller så. Får jag skaffa en öl till då? Ja. Drick på, man skjuter bättre då. Det känns som vissa soldater här har Longwalker, vi ska dra väg till plats 3. Så det är bara att dra den här vägen tillbaka, ner över bron. Hålla vita vägen. Ska vi korsa över här, över trängen eller? Ja, det gör vi. Jag orkar inte stanna kvar här längre. Vad fan är rated? Han är död. Rated är lost. Ja, Balgen är där ute och håller på. Hur ser det ut med ammo, Dahlgren? Gör uppsättna och sen kör ni fram till de där två värnerna som väntar. Dahlgren, uppsättning. Hur ser det ut med ammo? Ja, det är några kassetter kvar. Vilken ammunitionslastbilen? Loffa uppsätten. Monkey King, Nickens Sanity, Metro, Penga. Var är Dalle? Dalle? Nej, vänta. Jag ska bara köra fram istället. Ja, kom igen till. Vänta, Dahlgren står ju bakom, herregud. Nu är Dahlgren där. Ja, då kör vi. Skulle vi inte köra? Nej, vi ska bara stanna här och vänta på resten. Skit i resten. Nu åker vi. Du. Är det någon nytt som sitter och väntar på? Jo, jag vet. Jag försökte köra den. Då fick jag en axel. Det är det som är aktuellt med att hitta radio. För man har ingen aning om hur folk ska röra på sig. De springer runt sina bilar. Jaha. Ja. Kan vi stänga av motorn så länge, eller? Miljön har inte blivit uppfunnen. Exakt. Hur har man lite större problem när en motor står och rullar? Det är liksom elda med ljudar och så. Det låter bäst. Vi ska ju sitta här och snacka skit med en som väntar. Det är sant. Ja. Hur mycket bättre är första gruppen än alla andra grupper? Ja, nej, men vi är ju klara. Det är det första gången vi sitter med de andra cheferna och behöver liksom avsätta första gruppen. Upp en MP44. Perfekt, Metro. Alltså... Vilken jävla level är du egentligen, Metro? Jag måste vara level 6 nu. Man vet att första gruppen är så bra liksom när de andra cheferna behöver avrätta första gruppchef liksom för att han är så överlägsen. Alltså, det är vi som är snabbast på plats varje gång. Det är så det är bara. De andra cheferna framstår ju dåliga dagar liksom när jag är här. Fan är Ralf? De andra springer fortfarande runt. Röjer Ralf? Det är tvåan idag. Mm. Okej. Vi gör det. Ja, kom igen nu. Ja, nu ser det ut som att det står bilar och väntar bakom oss. Metro. Mm. Hur ser det bli adjusant här på gången? Nu kör vi! Ja, jag tog in framåt. Det så jag hade en bäst som hände sig innan han hade. Så...
De har inga problem att skjuta oss, så varför ska vi ha problem att skjuta dem? Hänger de på mig eller? Ja, det är de. De är bakom. Bra. Någon får till om de inte är med då. Ja, jag kan säga till. Bra, tack. Nu tog vi åt rätt håll i alla fall. Fint väder idag. Ja, det blir pizza i torsdagsdagen. Jajamän. Jag har dock ingen sån här bra pizza. Men
Den blev till frukost dock. Var det någon som köpte pizza på nyårsdagen eller? Nej. Jag gjorde det. Var det kö? Nej, det skulle jag tjej gick till pizzeria på nyårsdagen och bara, jag ska köpa pizza. Det tog 6 minuter. Jag bara, det här är fan snabbare än en vanlig pizzeria. Jag vet inte. En av två i centrum utan bor vid. Bog upp till en tid. Man skulle beställt hem foodtrucken med Dalle. Hur mycket kostar en sån här 4? Foodtruck kostar mycket. Ja, det är ju gott. Jag hade taco lördag igår. Det var nice. Det är också gott. Det är inte helt fel. Dalle, vad käkade du då? Idag? Inte alls. Idag är tacos? Ja. Söndags tacos. Jag har varit och kollat på 7 lägenheter idag. Ja. Jag köper alltid den där pineapple salsa. Det var rätt hetsigt att hinna med 7 visningar på typ 3 timmar idag. Får vi se, det blir budgivning hela veckan då på typ 6 lägenheter. Då försöker vi köra om oss. Sittning. Då upprättar vi försvar västlig riktning. Poltervän. Oj, nu var det någon som ramlade med sin mick. Man ska börja gräva värn på vägen. Man ska aldrig gräva värn på vägen. Niklas. Ja. Vill du ta lite ansvar för försvaret i västlig? Okej. Okay. Nu har vi Ralf tillbaka. Vi har lite bra försäkringar. Sådana bra fortifikationer. Det här är väl bra värn för västlig riktning? Rated long walker på mig. Jag vet inte om en jävla officerare som håller det här stället. Ja, det här är bra försvar för västlig riktning. Vet du vad, Loffa, du får titta västerut medan jag går och hämtar lite mer dricka. Är det våra folk som springer på här borta? Eller är det på lacken? Jag vet inte, men jag ska hämta dricka. Kom snart. Ja, där, ja. Är det våra som går över vägen? Ja, jag sätter igång. Hur ut så? Ja. Ja. Nu tror jag vet vad buggen är. Vad var det buggy? Efter att vi gick in i lastbilen första gången så visade sig aldrig på R-en igen. Nej. Hittar du buggen? Jag tror jag vet vilken klass det är. Ja, för nu är vi osynliga, eller hur? Jajamän. Ja, 59. Ja, 22.03. Va? Han kollar på lokaltid. Lokaltid. Lokaltiden, ja. Ja, 37. Vi kollar...
Jag har ju inte där för klockan. Ja, 37. Nej, vi satt och kollade på klockan hemma. Tyst. Rör om dem! Ja, första grupp. På mig. Första grupp på mig. Ja, vad händer här då? På mig. Det. Ja, perfekt. Ställ er på ett led nu, herregud. Nu blir vi alla avrättade här, arkebusering. Vem blev avrättad nyss då? Jag har blivit skjuten i bakhuvudet av Bestify. Igen? En gång. En gång, ingen gång. Två är lik med noll. Åh, oh, kolla en kanon! Pengar, det... pengar, en kanon! Kör inte över mig med den där pengar. Första grupp. Linje, riktning nordöst. Var jag hämta glass? Order då, vi kommer att framrycka tillsammans med andra grupp gemensamt mot Bogorja. Alltså rakt nordöst. Det är en liten by. Där vi har massa polacker. Är vi den blåa pilen? Vi är den gröna pilen. Vi kommer alltså ha andra grupp till höger om oss. Och de framrycker nu, så vi gör framåt. Framåt! Avbryt! Framåt nordöst! Framåt! Håll linjen nu. Bredda ut där, Dalle och... Stoppa. Men vi kan ju inte bredda åt höger. Åh nej, staket. Är Dahlgren springer? De springer åt nordväst med nordöst gör de, men det... Ja, det var det jag kände att... Men vi blir smalare och smalare, det här går inte. Nu är vi på led, Nicke, fan, vänster! Kan inte springa framför mig? Men det är ju för att alla ni har ju börjat gira uppåt. Varför girar ni uppåt? Jag springer rakt nordut. Ja, vi skulle ju nordöst. Hur långt ska vi springa då? Upp till vägen här. Eldställningar riktning nordöst. Nordväst, bra. Det är egna som korsar där framme. Okej, första grupp, då har vi staden här, rakt nordöst om oss. Skott, vänster. Ja. Det är egna där framme som är i kontakt. Ja, vi har skott nordöst. Jag ser ingen. Inte jag, eller? Det här är ingen skydd, vi fortsätter över nordöst, kom igen, över fältet. Fortsätter skjutandes framåt. Vi håller huset där. Ja, jag loffar ner. Ja. Det är en massa stryk rakt norr då. Han vaknar. Den kommer. Ja, det är ont.
Jävla stryk vi tog. Kastar rök. Jag kastar rök. Ska ha lite bandage. Fan är jag mig för att? Behöver mer knark, vänta. Bort med rök, fan. Säkert, upprätta en sjukvårdsplats i det här huset. Jag är inte en. Ja! Byggnad till höger, vi tar det. Silburg, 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 Silburg. Backa hit och gå runt huset, det är säkra. Har du fler som talar? Ja. Wait, är du nere? Det är taget. Ligga någon där faktiskt. Ja, lite ont. Tut, tut. Ja, där är han. Du fortsätter norrut. Fortsätt. Vi håller här. Stanna upp här. Hur mycket ska vi ta? Stanna här. Vi försöker plåstra upp resten. Men. Var är UFA? Var är UFA någonstans? Där vi inledde anfallet från linjen antar jag. Ja, alltså bara rakt sydväst alltså. Bra, syd.
Silver, får man åka med eller? Vi sprang väldigt mycket norrut, jag gissar att det var syd-sydväst. Jag vet bort till inspektionsplatsen om det är utan. Ja. Vad är det här? Nej, jag får vara. Jävlar vad det svänger. Den här grejen är ett helvete. Vad skulle vi hit göra? Nej, vi ska tillbaka. Ja. Jag ska bara prata med... Bra jobbat. Han är en tredje hjälp. Jag går och hämtar de andra. Är det fest här? Jag snodde hans MP40. Silburk entledigade honom. Titta vad jag har. Titta vad jag har. Fint vapen. Den har kikarsikte. Vad gör Wolf? Kan du sluta med väggen eller? Jag kan lösa problemet. Det var nödvändigt. Jag vill ha en sammo. Kikare också. Nice. Och vad händer här? Ah, nej. Han är vi tittar på han som ligger här. Silburk är entledigade de här personerna så jag tar hans grejer. Kan ni två göra mig en tjänst? Mhm. Vi är tillbaka till de andra och ser att alla ska tillbaka hit omedelbart. De är på väg tillbaka. Ja, de är på väg. Det har blivit en, vi misstänker, Fredri av överst jäger. Alla är på väg tillbaka till hit. Okej. Okay. Silburk är och hämtar honom. Han sköt här, den här muppen i jäger. Och sen... ja. Han sköt jäger. Silburk. Sen åkte han tillbaka och hämtar de andra. Vi tryckte ända upp så långt norrut du kan komma på den där vägen som går rakt ut i ingenstans i byn. Så att det är fan. Vi har fått info från högkvarteret om att de har hittat en material som vi misstänker överste jäger för högfärder mot ryssarna. Han är att gå upp i den byn. Ja. Okej, han har hoppat av. Men han är ju död, han ligger där. Nej, det är inte han. Det är inte han. Är det du? Nej, inte jag. Men det är jag. Ja, du förtjänar ju att dö du också. Du gjorde jävla mycket fel nu. Vad har du gjort fel, kära vän Niklas? Jag tycker man fick den här orden. Om de skjuter på oss, även om vi är tyskar, ska vi skjuta tillbaka. Vad säger du om det, Niklas? Skulle aldrig. Det är som till mig. Det som är enastående dålig idé. Jarro. Nej, men vi lyckades ändå rädda upp det lite grann mot slutet. Alla ryssar i den där byn är döda. Sen var det en jävla massa navigeringsfel och grejer, men... Ja, jag såg det. Ni körde... Jag satt och såg att ni körde rakt in och så här... Nu är ni på ryskt territorium och så bara... Jag måste svara. Så bara sprang en grupp som i huvudet och bara...
Nu måste ni fan märka att ni är på Islands territorium. Måste ni vädda som en femöring. Men jag vet inte, jag brukar lasta över liksom körandet och så till folk, till andra liksom, men jag vet inte, det gick inte jättebra. Sen tog jag beslutet att köra tiden själv. Men du gjorde det. Jag måste bara fixa en sak på dem. Kan det gå? Jo, du sköt mig. Nej, det gjorde jag inte. Jo, jag såg det. Fan, det kändes. Nej, ni var redan döda och jag ville bara liksom... Men det är lite så här va, att hade ryssarna tagit er och hjälpt er så kanske ni hade avslöjat hemlig information. Och det då, vi var jättebra. Tystnad, jag finner att Rateds förklaring är fullgod och jag godkänner. Så hur många förstod på att överste von Jäger var en förrädare? Jag förstod nog ganska snabbt när jag såg honom springa fram till ryssarna inte blir skjuten. Alltså jag var ju nere nu det sista så jag vet inte. Det förklarar väl varför han var på hindret. Okej, då känner vi att vi måste gå igenom allting eller ska vi börja lämna ordet fritt? Vi går igenom allting. Jag uppifrån ner, det blir lika bra. Bästefar, did you have fun? Jo, jag hade roligt. Vart feel-promotad. Försökte lösa uppgiften. Gick lite sådär fram och tillbaka. Men uppdraget i sig stora hela var bra jobbat. Vem bestämde att ni skulle... Vem är ansvarig för felnavigeringen? Lone Walker. Vi kan skylla alla fel på Lone Walker. Okej, vi tar sen. Knips. Syndabock. Knips, vi sparar dig till sist. Silbrook. Jo, men det märkte att du lagt mycket tid på det. Det enda problemet jag hade var FPSen. Ja, det är ett problem också. Men... Det var problem med det. Okej, jag hade med tre stycken headless, men jag antar att jag får kolla på det annars sätt på frisen då. Adam. Kul. Bra så. Banas. Nej, jag tyckte om det. Bergström. Det var kul, fast det hamnade i mardrömsdimensionen på slutet. Vi hamnade? Mardrömsdimensionen. Okej. Erik Karlsson. Ja, det där var roligt. Det var lite att göra som adjutant och det kan jag säga. Vad sa du? Det var lite lite att göra. Men som adjutant. Ja, du var kanske lite mer Rosbergs karaktär. Ja, men, ja. Men du fick jag bara skjuta lite igen. Grip. Ja. Du försvann rätt så snabbt där. Jo. Jag kraschade helt. Okej. Jonsson. Jonsson, ja. Det var bra scenario. Bra gjort. Det var kul. Offa. Ja, det var roligt. Lite segt. Yes, Lone Walker. Jo, det
gick väl bättre mot slutet, gjorde du väl. Där fick lite mer koll på läget. Klart. Shit, jag dök. Nicken, säger någonting? Jo, det var roligt. Har inte jättemycket att säga. Vi var ju spaningstrupp i början tills vi ledningen snodde våran bil för att någon fick för sig att mecka av ett hjul på stabsbilen så att den buggade ner marken och flippade och tog med sig Stefan. Så ja, det var därför det var lite fuck där uppe i första stoppet där. Jag märkte, alltså jag undrar varför den svarta bilen låg upp och ner på när jag kollade på den förut. Ja, jag tror antingen var det Monkey eller Longwalker som sa nu ska vi fucka upp den andra gruppens lastbil. Stefan hörde fel, gick och meckade ner stabsbilen och sen så buggade den sådär. Ja, okay. Men har vi någon skitdomare va? Ja. Rated. Ja, alltså jag blev också fullpromotad och jag tyckte det var jättekul. Jag föredrar ju faktiskt lite mer rollspel faktiskt. Det känns som att hela spelet flyter på väldigt mycket mer då. Man sitter inte och bara väntar och dödar tid som det kan bli annars. All pepp till Adam som gjorde ett jävligt bra jobb när jag gick ner. Och tack för min grupp. Skitbra jobbat. Tack för mig. Tack, Rated. Så, Fnifs då. Kan du då förklara för alla vad som hände här egentligen? Ja, alltså jag avvek ju helt enkelt. Eller jäger avvek ju. Och då var det någon som såg att jag är närmare med ryssarna. Det var någon som sa att de såg någonting, va? Jo, jag såg någonting. Du blev inte skjuten, jävla... Nej, jag blev inte det, va? Nej, precis. Nej, det var väl det att jäger, han har ju funderat länge på detta. Och han vill ju se SCs vansinnigheter med egna ögon och... När han väl hade sett det så kände han att det var droppen som fick bägaren att rinna över så att han avvek så att säga då. Och jag måste ju säga att adjutanten var ju rätt så... Du spelade nazist rätt bra för att säga Karlsson. Ja, jag lät min inner nazi komma ut, ja. Ja, ja. Nej, men det var väl det stora taget egentligen. Egentligen skulle vi väl haft en lite längre inspektionsrunda på trean, men tiden rann ju iväg. Vi kom ju lite snett på det där. För tvåan kom vi in ganska långt in på fiendelinjen, vad jag förstår. Mycket, det var väl så. Ja, jag fick lägga in lite infanteri där för att visa ju att ni har ni kört fel. Ja, ja. Nej, men jag upplevde väl att alltså, de som inte gillar det med rollspel, de tycker ju klart att detta är skittråkigt. De som gillar rollspel älskar det. Och sen så har vi väl de som kanske är mellanting som tycker det är ändå kul att spela med. Och det, alltså, jag tror det är lite så att man kanske ska ha lite mer gameface när det gäller det här. Inte ligga och snurra runt på marken och hålla på liksom. För då kan man lika väl skita i det, tänker jag. Utan spela karaktären man har fått, liksom. Det är så jag tänker. Men jag tyckte på hela taget bäst. För du var ju, vad sa vi nu, stoppsergeant blev det till slut. Någonting sånt. Och det var ju skitbra, du tog över. Jag förstår att det fuckade för grip där, du var disconnected och så. Sen skrev jag lite med grip och konstaterade att det var väl just det där med att ska man köra rollspel så ska man faktiskt gå in för det. Och är det sen så att inte alla lyssnar på grip i det här fallet kanske som de kanske borde ha gjort så förstår jag att man kan bli lite så här trött på sånt här. Men det tog sig på slutet kan jag väl säga. Det blev mer uppstyrt på slutet. Folk skärpte sig kanske, jag vet inte. Men detta är någonting som man kanske ska träna lite på. Fortsätt. Ja, nej, det var väl i princip det. Jag hade kul sova. Det blev ju en hel del stående och sittande för min del. Jag förstår ju vad Karlsson är inne på också, att det blev ju lite så. Men samtidigt så det är ju en del i att skapa lite miljö också så att säga. Och till Nicke får jag säga att det var ett jävligt trevligt uppdrag. Jag tycker du har byggt upp det väldigt trevligt också i terrängen. Jag vet inte om ni tänkte på det när vi körde runt, men det var ju jävligt många fler tyskar ute i terrängen än vad det var tänkt kanske på kartan. Så även mellan punkterna så fanns det ju tyska utgrupperade, så det har jobbat en del där. Så jag fick en känsla av att det var i Polen 44 liksom, så det känns bra. Så tummen upp. Tack. Tack igen. Ja, men då var jag klar.
Vilket betyder att ni andra får börja prata ifall ni vill. Alla har somnat. Vad var det du ville säga, Grip? Hade ni tappat? Han har somnat. Jaha, folk har somnat. Jag hörde någonting med Stefan när vi åkte till punkt 3 där. Stefan? Ni... Jag tror att han... Han diskräktade. Han DC, tror jag. Ja, det gjorde han. Okej, men det var någon som vi åkte förbi som ropade åt oss att stanna, jag vet inte. Vagnlängsvägen. Men när man, det här med att plocka av andra steck och så vidare, vad är det för någonting? Det var något eget poet, jag vet inte det vad man är på med. Det är meniga soldater som vill göras med högre officerare. Det var inga order från någon högre nivå, liksom. Det var någon som är på att larva runt. Ja. Först när bilen låg upp och ner och han låg död, det var då liksom vi upptäckte det. Ja. Karma. Ja, precis. Pilar med stoppspilen så hamnar du under den.